Ja, då går vi vidare på dagordningen punkten 96 som handlar om motion 159. Och motionen hittar ni på sidan 227 och utlåtandet hittar ni också på sidan 227. Ordet är fritt med anledning av den dagordningspunkten. Jag har ingen talare anmäld. Är kongressen redo att gå till beslut? Svaret är ja. Då finns det bara förbundsstyrelsens utlåtande som innebär avslag på motionen. Kan det också bli kongressens beslut? Svaret är ja.